Andersson Karlstad MC där. Och Rickard Svenningsson far iväg som en furie över startartan. Och vi får en stopp helt på Per Gustafsson. Alldeles vid utsläppet. I ledningen har vi Rickard Svenningsson från Vänersborgs motorklubb. Inför backen han jagas av 124 Simon Myrén från Årjäng. Som sladdar runt här. Så kommer det Hilmersson. Nu är det uppe på andra platsen. Ja, det var Jonathan Larsson från Filipstads MC. Kan det vara det? Nej, FMC står det. Jag tror det är Filipstads MC. Jag har Rickard Svenningsson från Vänersborg i ledningen. Så har vi Hilmersson på andra platsen. Kommer Simon Myrén. Lägger snart upp på tredje platsen. Hilmersson långt ut med Forden. På bra under huvudet där för Simon Myrén och vad fort han kommer ifatt Hilmersson. 143, man får i svart Jonathan Larsson här för Filipstads MC. Han åker alltså fel bansträckning när han går ut på det andra varvet. Och sen Rickard Svenningsson från Vänersborgs motorklubb. In mot mål som segrare och där har vi också Simon Myrén som har tagit sig upp på andra platsen med den välljudande Volvon.